Ilskna isbjörnar jagar folk på ryska öar, skriver Hufvudstadsbladet. Och i den meningen fanns alla mina fördomar mot Ryssland. Jag tror att det är exakt så där när man kommer dit. Det är fulla björnar som har rymt från cirkusar på enhjulingar, jagar det med röd fest på huvudet. Så här, har du varit i Ryssland? Jo. Var du så här? Nej. Ganska nära ändå. Nå, det är en rolig fördom, jag tänker inte ändra den för din skull.